Jag gick i plus en sväng för att Maria lämnade sig på sitt mittrum. Så då var det ännu mer tjejer. Ja, precis. Nej, just det. Nej, förresten, jag går borta till Erik Björkfot. Jag bara, är det någon som har ciggen? Jag bara, ta det här. Jag vill inte ha det. Jag ska göra med det. Jag hittade ett ciggpaket när jag städde på kvällen. På brandsängskvällen. Hittade ett ciggpaket. Stod jag sköt så stoppade jag en ficka. Så tänkte jag, där ska jag ge till någon. Sen tänkte jag lite till. Så tänkte jag, rök räcker inte. Så gjorde jag en annan tjänst. Då får man se det. Jag räddade någons liv. Eller nå.